De två största hoten mot biologisk mångfald i Sverige, det är dels det moderna skogsbruket och dels igenväxning av betesmarker och slåttermarker. Så att av de knappt 5000 arter som idag är rödlistade så är ungefär 1400 arter starkt missgynnade av avverkningar i gamla skogar. Och ungefär lika många är starkt missgynnade av igenväxning i odlingslandskapet.